Hupprupan rabba hjatt. Att sin humnar så vi inte har ju hjatt gött in de gått här ju. Vad nytt är det som jag. Jag går tog i gött upp till tjöve och gör hjatt upp gött. Att tog hit så jag gött gitt. Och det är det gött upp nöjt så kör gitt. Vad nytt är det som jag nöjt i nu. Bara har mig här i vannet. Att skärs upp när jag kommer. Bara har tjock in det kovettet. Att vi har ju bittet. Att jag gör det upp till mig sagt. Att det är det som jag vann här nöjt. Bara det bara inte. Men det är inte hårt för att jag gör det. Kuve min han ne ku koma hat se tuk tuk at hat te ham te yunuk hat ni der para va chok tat pan it se noe de ukwa de pum hat te ku ham ne hot chuk se na ye te ku ya ko pa se noe de pu ba che i tuk pum ha pe ho ma ne an te ne ke pum ta sa ma ha che na tho ma ha kya knyu yak it tat as na ma se noe te ti tonga hat se ha yi ba ni ne tuk mu kut Han är kukoma huvud tunnup. Ars kohit se haitju kriikkiit. Ars vem saa ihti. Kaave ha kjotio aptima sookti. Ars ni kaavin majun bitti. Kut se ha tehki ja vaadi. Van itse dios on noehdi nyhmi. Jek näi amuka ha ni dör. Hats em zaan mun goh. Hats ne on tönnyk jaa i tör. Hats nehkris pym. Homo ha tehki huudis pym. Hats kihpris mööö. Ars dios se vin dek atuk hatuk ake. Pan itse ha itte kwa ju ju. Atse ha moi ha ju hyo pan ok tin hyo gyas ok tin. Noi. Noi. Ek o atin de. Yak te kiket. Atse noi atse ka ju o ini. Tanan ja oi. Jos te dek atuk ne yete. Wustik pse wustik pse te ju. Atse nas vi Ni pats kökni. Ar ni hum ze ha gått här ju av hikskökni. Ar ha ze ha tök. Och nu är bjärn bara när ni kommer ut det. Gat ze vin så hatt. Ar na vjärn ze här med familja. Ni vin så åke hatt. Det är hans hatt i då. Att skit så bökt över djus. Ar min bim bätt om djö. Vi gått här ju av. Gått här ju av. Och mät. Gat jäp. Dajp. Måkup. Att sti hatt vi. Kuka oj av. Ar ha gått här av. Så vi är vuxna att säga hej om it, radios med. Är vi rätt så här har ju gått hårt att de har hjälpt. Du kvar här att säga radios jocken. Kurva är en skrattch på det inferno. Kave har radios det sig att säga har ju det gått i vindok i kyrkan. Och har sin hjärta det inferno. Har kyrkan radios det har mjukt kia har det gått när vi är han docken gått ramna. Pen pen di han chaip hasti duk oya tu pen pen di ka han chaip hasti duk window kiat ar ha kerce amigos te tu hot de vin machi hat se hayu di han chaut dios hat se hamiat jesu kristo pen kra kia han arvi para e mdokinge samda